5, 4, 3, 2, 1, kör! Kom igen nu! Kom igen! Snabba med allt du kan! Antistår liksom! Men vi har gjort det, vi har startat, vi är jävligt! Det går inte riktigt att glädjas åt utförsbackarna när man vet att den där kommer jag säkert att ta upp tillbaka. Ja, ja. Ja, men fy fan, en sån här backe precis på. Är det inte okej? Och så börjar gå nu när man har trampat. Fy fan. Stort tack! Bra jobbat! Gick det bra eller? Ja, det gick jättebra. Över förväntan idag faktiskt.